uppe i en operationssals tak sitter det en ängel med ljus röst. Man hör bara en mening: att lita på varann. Själva poängen är att man måste våga lita på något. Det är den tystaste av röster. En gång i tiden var en ängel något som fyllde tomrummet mellan Guds och människors boningar för att kunna hålla det hela samman. Men det var ju väldigt, väldigt länge sedan. Nu är det mycket värre än så. Tomrummet uppstår på andra ställen, mellan människor. Vad i Herrens namn ska det här tjäna till? Det är inte därför. Det är inte så vi någonsin lär oss, älskade. Det som egentligen sker ser vi aldrig, aldrig, aldrig. Och skulle vi se det, då skulle vi vara lyckliga människor. Lyckliga människor. Vem skulle orka med det?